så ska vi reagera på en grupp i fall som jag tycker om. Clean Bandit. De har gjort bra musik med alla covers för alla andra artister. Mm. Och det borde du också veta. De har till och med samarbete med Sarah Larsson, så det borde du veta. I alla fall. De har en låt som heter Everything But You. Tillsammans med Feat A7S. I alla fall deras officiella lyricsvideo, så vi får se här. Så mm. Om ett, två, tre. Oh, snygg hand. Ja. Fan, det hjärta ser ut som. Ja, men varför måste jag? Ser som ler. Den är fler, att den rör sig. Ja. Snyggt. Häftig stil på texten. Ja. Väldigt poppig låt också, eller brukar nog alltid göra. Clean Bandit. Deras tisen, eller de har haft också en spelad låt. Föreställ dig att du ser en sån när du åker på en bro. Ja. Eller en sån. Jag var bara, det är vanligt. Och åka på en, det ser som att du åker på månen. Bara, vad fan är det här? En tjej som inte har någon ansikte på. Ja. Som... Ja, det kan vara kul också. Jag tror det ser ut som en tjej med. När du ser en sån rulla, Marcus, kör mot den. Nej. Det kanske är en ballong. Du spränger då. Bara. Oh. Very impressive graphics and the scenery. So. Mm. Först är det vi har en sån gjort. Som är genomskinlig. Ja. Allt du kör är bara genomskinlig typ. Ja, då... Vad säger, genomskinlig hö, genomskinlig bord. Och händer är det som är nya växten. Som du måste, varje gång när du kör på bara så kommer det blod så här, sen du bara... Nej, då, nej. Ja, oh, fan. Interesting. Ja. Vi flyger upp till vår jord, säger vi. Sen kommer det här nu bara plötsligt. Bara, vad fan? Ja, då... Ja. Tillbaka till henne igen när du rullar iväg. Mm. Jag undrar hur man gör det faktiskt. Ja, jag vet inte. Så imponerande. Ja. Impressive. Tillbaka till den man var. Ja, Marcus, nu kör vi bilen där. Det är rätt vanligt att se en sån. Och den där åker tillbaka. Ja, det är inte så vanligt. Jo. Nej. Om man säger att man kan se en björn inte så vanligt, så kan man inte se det som inte så vanligt. Everything but you. Det är intressant hur... Mm. En wig. Jag tror först var bara en sån här... Det baserar på henne ju. Från sina inte hon ansikte. Jag tror det var mest bara en peruk sen som var... Eller det tror det är bara en peruk. Men det är baserat på en tjej. Som inte har en ansikte i alla fall. No. Så att ja... jag tycker så I think it looks beautiful and I think it's an incredible scenery and this graphics and like I said and Clean Bandit, they're always doing great music and with collaboration with other artists, so I think this is incredible. Looks and feel and the songs are great. So. Fantastiskt. Ja. Jag tyckte det var väldigt fint med effekterna som ser som geléet med det rör sig som drog sig ur och sen ja, hela den effekten var hur fin som helst och vill gärna veta hur de gjorde det också. Mm. Och sen låten både till effekten sen till låten var väldigt fin och det passade ihop med låten tyckte. Så att ja. Mm. Ja, det är det. Så att tummen upp så bra jobbat. Mm.